Hej och välkomna till ännu ett test av en gamingskärm. En 240-hertzare från Acer som heter så mycket som XB252Q BMIPRZ. Och de här bokstäverna i slutet av namnet står ju för olika saker. I står för HDMI, P för DisplayPort om jag minns rätt. Och M då för att det finns faktiskt inbyggda högtalare de här. Riktigt ljusa sådana som det brukar vara när det sitter inbyggda högtalare i skärmar. TN-panel 1920-1080, 240 Hz. Och givetvis då, jag får frågan väldigt ofta, är det äkta 240 Hz? Ja, givetvis är det nu för tiden. Den är en premium gaming-skärm, gjord egentligen för enbart spel, men den har också G-Sync och eftersläppsreducering, så att du får en kombination av egenskaper som är ganska tacksamma, för du kan ju prioritera att spela med väldigt hög frekvens eller väldigt höga grafikinställningar eller med så minimalt eftersläpp som bara möjligt. Och du kan matcha det lite grann ganska väl utifrån vilket typ av grafikkort du har. Som skärm betraktat TN-panel, vi vet att det inte är världens bästa betraktningsvinklar. Den har trots allt den här Acer-skärmen rätt bra färgåtergivning redan från första början. Det som vi märker är däremot, rakt ur kartong så har den ganska platt, ganska tråkig bild. Det där kan vi justera och det finns tips i artikeln för vad du bör göra för att få tillbaka lite av kontrastintrycket. Men det är fortfarande då inte skärmen som du använder för att bestämma för att är det här exakt rätt blå himmelsfärg och sånt. Utan där finns det andra typer av skärmar som är bättre. Men skulle du nu använda den här skärmen till någonting mer än bara spel så är den faktiskt helt okej. Okay. Det är liksom en rimlig allround skärm så länge du inte ställer höga krav på den. Stativet och ramen är ganska tunn och diskret. Foten har ju lite av den här robotsjukdomen, eller vad man ska kalla det för, som drabbar mycket av spelprodukterna. Och alla gillar ju inte helt och hållet den här logotypen med den här robotinsekten, någonting sånt. Du kan faktiskt byta fot om du verkligen skulle avsky det här. Och då blir det en ganska tunn, 7 mm ungefär, diskret ram. Vilket också syns på den här videon, för att det är svårt att se igen var bakgrunden börjar och var skärmen börjar, så att säga. Ja, jag tänker inte bli långrandig om skärmen, men vet du vad TN-panel innebär? Vet du vad 240 Hz innebär? Vet du vad G-Sync innebär och vet du vad eftersläppsreducering innebär för ditt spelande? Så är det faktiskt en alldeles klockren skärm. Och ja, du betalar ju ett premiumpris för de här skärmarna. Men allting är också mycket bättre jämfört med de här vanliga, enklare 144 Hz gaming-skärmarna. Så du får valuta för pengarna och du kan matcha den gentemot olika typer av grafikkort och olika typer av spel. Du blir inte låst på något sätt med den här typen av skärm. Och lite av den här slutsatsen känner vi igen från ett tidigare test av en skärm från Asus som har nästan likadant namn, PB258Q. Någonting sånt. Och där hade vi lite mer spektakulär fot och lite lysdioder och sådana saker. Skillnaden mellan de här två är ganska liten. Framförallt så har väl Acer en fördel med att den har ett lägre pris. Och som man kanske anar på det bordet att det finns ingen ström råtta eller strömdosa som försörjer skärmen, utan det är en nätbrunn rakt upp och ner. Så det hamnar i alla den situationen att du råkar glömma din lilla nätadapter till skärmen. Och med det sagt så är betyget också därefter. Det här är en utmärkt spelskärm. Betyget är utmärkt. Fortsätt gärna diskutera skärmen, dess användning och ställ gärna mer frågor i forumet. Jag heter Thomas. Tack för mig.